Det här är en stickpodd. Gud vad fluffig jag är. Ska vi börja med vad jag har på mig? Varför ändra ett vinnande koncept? Gör som alla har gjort i de senaste 10 åren. Det här är Poppy från Susan Crawford. Den tredje boken i A Stitch in Time-serien. The Colorwork Edition. Det är ett Fair Isle-ok. Man stickar runt och klipper upp sen sticksen för ärmarna. Det är även lite sticks för halslinningen. Nej, inte i bak, för där man jobbar bakstycket lite högre än framstycket. I och med att man stickar det fram och tillbaka då. Så behöver man inte hålla på med kortvarv, utan det är bara att sticka det lite högre helt enkelt. Så det är 1, 2, 3, 4 färger plus bottenfärgen. Och det här är ett kit jag köpte från Susan. Så det är handfärgat av hennes dotter Charlie. Deras... Är det här också lock? Det kan det vara. Jag ska kolla. Det här hade jag ju kunnat ta med mig på en gång, men... work harder, not smarter. Här har vi Poppy. Älskar den. Den är stickad i Susan Crawford lock. Ja. 75% British lång, 25% nylon. Så det är ett sockarn. Den är... Ja, just det. Jag tror att min stickfasthet på höjden, eller vad man ska säga. Mina varv är generellt ganska korta när jag stickar flerfärgstickning. Av någon anledning. Så att oket är... Ja, det skulle kanske ha gått ner hit någonstans. Men nu blev det så här och... jag tänker inte sprätta bort ärmarna, för de syns ju i, givetvis. Jag tänker inte sprätta bort dem bara för att sticka om oket 2 cm längre. Inte när tröjan är tillräckligt lång. Det vore ju skillnad om ärmhålen satt för högt upp eller liknande. Men nu är det bara att på lite avstånd så ser det kanske lite kort ut ibland. Men vem bryr sig? Likadant på fram- och baksidan som sagt. Och så är det 40-talslängd typ. Ja, lite längre kanske. Det ska egentligen vara en knappknäppning. Ja, knappknäppning i halsen. Men jag gjorde färdigt den här på semester. Och jag ville väldigt gärna ha den på mig i Skottland. Sista dagen där jag var med min vän. Och då blev det bara en liten resår och en avmaskning. Den är lite trög att få över huvudet. Men det går. Absolut. Attackplanen här är: rullarna måste ur håret. Annars går den inte på. Tröjan måste på innan sminket åker på. För annars kommer det vara lite risk för smet så att säga. Det är inte svintajt, men risk för kladd. Så det är hår, tröja, smink. Men det är ju ett litet problem. Stickat då sen sist. Det har gått 1 månad ungefär sedan jag spelade in senast. Vilket känns ganska lagom. Det kommer förmodligen bli 1 gång i månaden. Kanske till och med lite längre om jag har otur med jobbet och sådär. Jag har inget färdigt. Jag har däremot förlorat... det är så dumt. Jag har förlorat Can Do Cardigan. Som jag stickade klart och visade upp senast. I Moods of Color Creamy Decay. Den finns inte mer. Homefront som jag stickade i Coast, Holst Coast, finns inte mer. Det var så här. Ni vet hur vinflaskor är i princip okrossbara. Inte den jag hade i min stickväska. Den fick knappt ens en smäll. Jag är inte ens säker på att det var flaskan som slog i. Jag tror bara det var tygkassen i allmänhet. Men botten föll rakt av. Och jag hörde gluck, gluck, gluck. Och sen stod jag i en pöl med vin. Och det var glassplitter i hela min tygkasse. Jag försökte tvätta ur Can Do Cardigan. Försökte tvätta ur den koftan. Jag tänkte jag har den hemma, jag skiter i att den är vinfläckig. Den är fin, den är mysig. Men när jag stod där och knådade den i vasken så stack jag mig flera gånger på små splitterbitar som jag inte såg med ögat. Och ja, jag har katt. Vi har ju inte tofflor på oss hemma. Det är liksom inget kul att känna att man behöver vara rädd för att trampa på glas som har trillat ur ens kofta liksom. Och det var samma sak med Homefront också. Så att jag slängde snarare
Jag var tvungen att... Koftan fick ligga ett tag innan jag var mentalt stark nog för att hiva den. Så den koftan finns inte mer. Homefront version 1 finns inte mer. Tygkassen finns inte mer. Mina favoritvantar jag hade där i finns inte mer. Så det var ju sorgligt. Men jag har lagt upp 2 nya grejer som plåster på såren. Däribland en ny Homefront. Ska vi börja med den? Det kanske vi gör. Ja, vi gör det. Kul! Jag har en provlapp här. Som är då för en ny Homefront. Jag stickar den i After Hour Yarns. Så det är handfärgat av stickvänner i Grekland, Phil och Eleni. Och det här är Funky Beats. Det är ett mönster från Sydney Rosewake. Det finns på hennes Patreon. Det är ett sånt mönster där man får göra en liten provlapp, mäta sin stickfasthet och sen baserat på sina mått knacka in sina egna siffror i mönstret. Man får instruktioner, men inte det maskantal, utan det får du liksom avgöra själv utefter dina beräkningar. Jag har börjat sticka det här på strumpstickor. Det här är mitt andra projekt med strumpstickor. Jag har en 50-dels ärm ligger också. Det är förvånansvärt kul. Jätteroligt. Jag lärde mig sticka på Magic Loop och tänkte först att varför ska jag lära mig någonting annat? Det här funkar ju jättebra. Men nu nästan 10 år senare är jag väldigt trött på att dra i den där jäkla kabeln med korta intervall. Det känns mer som att det flyter på strumpstickor, även om jag såklart logiskt inser att det är fler skarvar och förmodligen mer dra, men ja, det känns lite bättre. Så det är inte mycket jag har gjort på den här. Men än så länge ser det okej ut och passar. Så mycket som 4 cm stickning kan passa. Väldigt kul, det går väldigt fort. Jag har börjat med en ärm för att min stickfasthet tenderar att vara lite tajtare när jag stickar slätstickning fram och tillbaka än runt. Så jag har gjort min provlapp. Jag gjorde dem på 3,25, fick en masktäthet jag ville ha. Men jag kände också medan jag stickade den att så här hårt stickar jag inte liksom halvvägs igenom kroppen på en tröja. För då har jag slappnat av, det är liksom runt, inga aviga maskor. Det blir liksom lite lösare. Så jag har börjat sticka ärmarna på en storlek mindre. De här går på 3. Ja, precis 3. Och så tänker jag att jag ska kontrollmäta och se, kanske även blocka lite emellan här. Och se hur det beter sig. Det var länge sedan jag stickade i Superwash Fingering Weight sockorn. Så det ska bli kul att se om jag kommer ihåg. Jag kommer ju uppenbarligen inte ihåg hur en stor DK-kofta betedde sig när man blockade. Så att, ja, vi får se. Så ligger det till just nu. Jag är egentligen mest glad över att äntligen ha hittat ett projekt som känns bra för det här garnet. Jag har ju haft några falska starter med det också, som ni kanske förstår, för att det är en bokstavlig boll, inte ett nystan. Så det är ju jättekul att jag får en chans att använda mina vänners handfärgade garn. Jag har köpt det för övrigt. Det är inte en hashtag not sponsored. Just det, jag tänkte också, jag har 2 nystan av det här. 200 gram. Det kan vara så att jag kanske blir 50 meter kort. 50 meter, inte gram. Men det låter ju väldigt lite och det är väldigt lite. Jag tänker dock att det är väldigt tråkigt om man börjar sticka nerifrån och upp. Att det saknas de där 50 metrarna på slutet och så kan man inte maska av axlarna eller man kan inte göra någon halslinning eller någonting sånt. Så det jag tänker nu är att jag ska sticka båda ärmarna. Sen ska jag göra en provisorisk uppläggning från någonstans mitt på bysten. Helt enkelt sticka från bystlinjen hela vägen upp över oket och sy ihop axlarna och göra halsresåren. Och sen plocka upp maskerna, de provisoriskt upplagda, och sticka kroppen neråt därifrån. Och helt enkelt göra den så lång som den blir. För jag menar, om 50 meter fattas i slutet av en kropp, och det är liksom en sån här bit, jämfört med om det fattas 50 meter och jag inte kan avsluta mina axlar. Alltså det ena spelar ingen roll, det andra gör att jag inte kan göra klart tröjan. Så jag tänkte jag skulle prova det. Jag har gjort en provisorisk uppläggning exakt en gång, tror jag. Och det var kanske 6 år sedan. Så det blir kul. Hotta upp de kunskaperna. Så där är vi med det. Det är inte så kaxigt. Det är en liten ärm. Men ändå. Jag kände att jag behövde lägga upp den ganska på en gång för att inte bli helt knäckt över att förlora min älskade Homefront som faktiskt blev bra. Okej, sen har vi också en rolig grej här. Jag håller ju till i Gästrikland. Och vi hade
i Gävle förra helgen en vävmässa, Väv 2025. Och jag såg på Instagram att Yarns and Barns skulle vara där. Och de hade färgat Ulrika. Jag älskar Ulrika. Det är förmodligen mitt favoritgarn. Alla kategorier, alla tider. Jag har stickat en tröja i det för. Den här Otra från Skeinier. Det vita är ju då Ulrika och det är så mysigt. Absoluta favoritgarnet. Men jag har inte skaffat det något mer för att det finns ändå ett begränsat användningsområde för mig personligen på saker som är till största delen vita. Jag är en väldigt drullig person. Så jag var inte så sugen på att sticka en hel tröja till i vitt. Men nu har de färgat. Och jag sprang. Jag rullade ur sängen. Kastade mig på bussen. Han till mässan. Den trevliga farbrorn i entrén sa: du vet att vi stänger om 2 timmar. Så jag vet exakt vart jag ska. Det är lugnt. Jag rusar. Och han gott och väl. Och det fanns garn kvar. Jag var helt inställd innan på att skaffa rött garn. Den röda. En superfin röd. Inte riktigt julig men ändå på riktigt röd. Men det blev grönt. Jag blev omedelbart kär i den här lite mörkare nyansen. De hade färgat 2 gröna, en ljusare och en mörkare. Och jag valde den mörkare. Och det är ju helt underbart garn. Jag köpte 6 50 grams härvor av det gröna och en 100 grams härva av vanligt vitt Ulrika. Och det här är ju då 100% Jämtlandsull och det känns för att det är så otroligt mjukt. Det är ju blankt, men jag skulle inte säga att det är blankt på samma vis som Gotlandsull är. Gotlandsull känns nästan, jag vet inte, det har liksom en tyngd i sig. Det känns nästan lite som, törs jag säga, rep. Fortfarande jättemjukt och blankt och fint och härligt och så vidare. Men Jämtlandsullen är liksom fluffig men blank och lite lättare och inte blank på, inte högblank, inte lackad. Men vad ska man säga? Så jag älskar det. Jag hoppas att de färgar fler färger för att jag vill ju ha typ en fin blå. Eller. De hade rosa, röd, gul, orange och 2 gröna. En ljusare och en mörkare. Så, jag har ju stickat en provlapp. Det är ju, ska man kalla det hantverksgarn? Så att det är ju vissa partier som kanske är lite tynnre, vissa partier är lite tjockare. Det syntes, tycker jag, lite grann i provlappen. Till exempel här är det ett par rader som är väldigt tunna. Och det syns, ja, alltså i live ser man ju att det glappar lite där. Men jag har lagt upp en ärm här, Ulrika alltihopa, 2-trådigt, 350 gram per meter ungefär. Och helt plötsligt så tycker jag inte att det syns alls. Det är tjockare och tynnare partier i den här också. Och den gröna är inte helt regelbunden, det är lite variationer. Det är ju färgat liksom inte industriellt på samma vis som en del storskaliga producenter färgar, antar jag, förutsätter jag. Jag tycker bara att de variationerna ger liksom lite liv snarare än är någonting som stör. Och jag är väldigt förtjust i den här. Jag tror kanske att den är lite stor. Jag gjorde det så den lite kortare än vad mönstret sa. För att den sa 3,5 inch. Vilket är 8,9 centimeter. Och då hade vi liksom varit resår. Jag gjorde den 6 centimeter. Så att det hade varit en ganska stadig bit. Men som ni ser så passar ärmen genast mycket bättre. Och jag gjorde en 6 centimeter resår och den är lite lös. Så jag velar lite om jag bara ska göra, jag ska lägga upp en till här. Och prova göra den lite mindre. Alltså inte öka lika dramatiskt i början utan kanske bara smyga upp en lite ökning. För jag gillar nog ändå den här resåren tror jag. Ja, det blir så väldigt långt när det är nästan 9 centimeter på ärmslutet liksom. Det är ju ett statement. Vi får se. Det här är Rick Rack Sweater. Och det är ju då för att flerfärgstickningen gör att det påminner om ett rickrackband som man syr på som dekoration i sömnad. Som är så här, ja, vågigt. Det är ett superlätt mönster. Varannan
vit varannan färg 2 gånger. Och däremellan är det några helfärgade av respektive färg. Så att det är inget komplicerat alls, men det blir ju väldigt, väldigt effektfullt. Tycker jag personligen. Det är en superfin tröja. Det är ett mönster som är omarbetat från, är det 46? 49? 40-talet någon gång. Och såklart från Sydney Rosewake. Återigen, Squid School for Vintage Knitting på Patreon. Återigen är det ju då masktäthet och mått som avgör antalet maskor. Så jag har inte kommit så långt med den, men jag är jättetaggad på att fortsätta med den. Jag får kämpa för att inte bara kasta mig ut i de här nya projekten, för att de pågående jag visade förra gången. Där är tyvärr min partners tröja, den är under belägring. Är det bästa ordet jag kan använda. Jag undrar om jag kan visa er det. Jag ska försöka. Den andra, Gladsome Occasions, den är ärmklar. Ärmklar. Bakstycke. Klar. Framstycke. Halvvägs. Och ni ser här kom jag på till slut att jag behöver ju fasen inte bryta det vita garnet varje gång. Så jävla slösigt. Åh, gud. Och det är ju också förmodligen varför jag kommer behöva köpa mer garn. Jävla så himla onödigt. Alla de här. Förstår ni vad mycket ändar det är? Typ hälften av de här hade kunnat undvikas. Och ärmarna är ju precis lika illa. Ja, så att jag är väldigt kort om garn. Det går såklart fortare och fortare också ju närmare mot mitten jag kommer, så att jag tror inte jag har mer än kanske kanske en dess eller någonting sånt max kvar i den här. Tyvärr. Och det gör ju att det känns lite segt att fortsätta på den. Tyvärr. För att jag vet att jag kommer behöva köpa mer. Det jag försöker deala med mig själv nu. Jag ska göra slut på det här nystanet och se precis exakt hur mycket jag har kvar. Och avgöra, för jag vill inte köpa ett 50 grams nystan och sen behöva köpa ett till 50 grams nystan. Så det jag ska göra nu, det är dags för en vit rad. Och jag ska väga det, sticka den här vita raden och sen väga den igen och se hur illa det blir, hur mycket som går åt och försöka göra någon slags överslagsräkning och se hur mycket extra garn jag behöver. Så där är vi med den. Och jag är lite besviken, för jag trodde verkligen att jag skulle vara klar med den här. Åtminstone bara ha liksom att sy ihop den kvar. Men sån tur hade vi inte. Och jag tycker det ser stort ut, men när jag liksom håller det på mig själv så, ja, inte vet jag. Det är väl det där med självbilden igen. Så det ska bli spännande att se. Det är lite läskigt att sticka i bitar tycker jag. Första gången man liksom provar sig fram. För att jag stickfasthetsskalar, antar jag är ett bra ord, det här mönstret. För som sagt, det kommer bara i storlek pytteliten. Jag är inte storlek pytteliten. Det står i mönstret att det stickas i 400 meter per 100 gram så blir det storlek liten. Stickar man det i 200 meter per 100 gram så blir det storlek större. Jag är typ i mitten, så jag stickar i 300 meter per 100 gram. Men det är ju också något av en chansning. Jag har såklart gjort en provlapp och jag har gjort och räknat och det bör funka. Men det är ju läskigt att inte kunna prova, om man säger så. Så här brukar jag se ut på medeltidsveckan. Som sagt, hade jag kommit ihåg, hade jag läst ordentligt, det står till och med i mönstret att man inte ska bryta grundfärgen, i mitt fall det vita. Så att jag skulle tippa att inte vet jag, 1 miljon ändar på 1 decimeter var ungefär. Gud så slösigt. Jag har också, efter det att jag stickade den här Otra, så har jag faktiskt en liten boll med Ulrika kvar. Så jag funderar på, det är liksom min, vad ska man säga, backup ifall jag har räknat fel på Rick Rack Sweater och köpt för lite Ulrika nu på vävmässan. Men jag tänker att om det bara fattas pyttelite vitt kvar i Gladsome Occasion så kanske jag tar det.
Det är ju vitt och det är tvåtrådigt. Alltså, spelar roll. Det blir bra. Men vi får se. Den här ligger ju i en korg här bredvid mig nu. I min fixa-korg. Vi har till exempel mina älskade vantar. Det är Flora från Skein. De är lappade redan en gång och jag behöver lappa lite till. Jag trodde jag hade tappat de här i Östersund för inte så länge sedan. Och jag blev så olycklig för det är mina favoritvantar och jag tycker inte det är jättekul att sticka små saker. Men jag hittar dem i ett fack i väskan. Så att, tack och lov, de är tillbaka i lagerkorgen. Jag behöver inte sticka nytt. Otra ligger där för att jag tänkte någonstans att jag skulle sticka om kroppen lite grann. Jag har kroppat den väldigt mycket och den glider in väldigt tajt här på slutet liksom mot midjan. Jag var jätterädd att få slut på garn. Så naturligtvis avslutade jag så tidigt att jag har typ 20 gram kvar. För det är ju logiskt. Tur, det tog inte slut. Men det blev inte riktigt som jag ville och jag har massa över. What? Ja. Så den ligger också i fixalådan av den anledningen. Fixa-korgen. Jag har ju i de allra flesta fallen det som ligger här är för att det ska vara, ja, det behöver lagas ändar och sådana saker. Kolla, det är mer än 20 gram Ulrika kvar. Vad är hela friden? Vad feg jag är. Gud. Ja, vi får se. Jag tänker att den här korgen kanske kan få vara ett återkommande segment också. Det som är absolut viktigast, det är de här. För det är kallt nu. Det var frost när jag åkte från Ånge. Bara i förra helgen. Jag gillar vintern egentligen. Men det är lite väl tidigt i september kan jag tända. Vilket det ju faktiskt var då. Ja, så nästa gång kanske jag får visa upp de här lappade igen. Det är ju jag är absolut ingen mästerlappare. Jag bara sätter maskstygn. Ja. Men de hoppas jag också att jag kan vara klar med nästa gång. Det var någonting mer. Just det, jag ska visa er katten. Ja, här ligger hon på gubbens tröja på vardagsrumsbordet. Såklart. Ja, ni ser ju, hon har ju bott här länge, tanke på den här tusen. Ja, hon är ju en liten gris. Det är hon. Men hon är min gris. Så här va. Jag har ett antal vintagemönster. Det här är en hel jäkla bok. Ett antal för mina stickbilagor. Ja, jag vet inte ens var du var. Det ballar ur. Jag har pratat för länge. Stängde av sig. I alla fall. Jag har ett antal från Perssons. Massa för mina stickböcker. Stickhäften. Från 40 till 52. Och lite andra från garn. 50, 48. Jag funderar på om det kan vara kul för er att se mig lida igenom ett riktigt vintagemönster med anpassningar och modifikationer och vad kan inte gå fel är ju egentligen principen med vintagemönster i min åsikt då. Och jag tänker att det kanske kan göra sig i vloggformat. Inte så här timelapse på när jag sitter och stickar. Men att vi kanske pratar igenom momenten. På ett sätt jag inte riktigt känner att jag kan göra med moderna mönster. I och med de är ju väldigt aktuella, de är till salu. Det finns oftast en kvinna som jobbar själv som faktiskt får in lite pengar på det. Då känner inte jag att jag ska sitta här och jappa igenom alla hemligheter. Liksom. Prata om dem, absolut. För- och nackdelar, bra saker, dåliga saker. 100%. Men inte liksom på samma sätt som jag känner att jag skulle vilja göra och kunna göra med ett vintagemönster. Så om det är någon som ser det här och om någon har en åsikt, tala gärna om för mig om det är en bra idé att göra en lite mer djupgående genomgång av typ ett vintagemönster. För det finns som sagt lite att välja på. Också 40- eller 50-tal. Ja, let me know. Vi kan prata planer. Ja, kul! Gubbens tröja ska bli kvar. Jag kan ju faktiskt... Titta, hon har gått. Och nu ska vi inte ta sidan med katthår. Där vi tar... Ja, det var ingen. Hon har legat på baksidan också. Jäkla katt. Va? Och nu tittar hon på mig som att jag har snott hennes
hem, vilket jag ju tekniskt sett har antar jag. Bellmullet pullover. Jag har börjat. Jag stickar goda 2 dess tror jag på den andra ärmen. Och det rullar på. Den första ärmen som var här någonstans första avsnittet. Den är nu, om jag skulle följa mönstret till punkt och pricka så är det dags att göra de sista minskningsvarven och sen lägga på 6 cm resår ungefär. Det står att de här sista minskningsvarven, det är ju för att flätorna ska gå ihop snyggt ner i resåren som man gör de här avslutande minskningarna också. Enligt mönstret så bör jag ha 9 cm kvar, 3 cm för de sista minskningarna och sen 6 cm resår. Jag har provat det här på min partner och det är 16 cm kvar till avmaskning på armarna där, på hans armar, för att alltså han är 1,95, proportionerligt lång. Det är liksom, jag var helt beredd på det här, det är inte mönstrets fel, det är inte korta ärmar i mönstret eller någonting sånt, utan det är bara, min man är lång. Så jag kommer att sticka från den här lilla markören, kommer jag sticka, nu ska vi se, 7 cm till, 7 cm rakt. Och sen de sista 9 cm i enlighet med mönstret. Så den ärmen är lite på paus tills jag är på samma ställe på den här ärmen. För då tänker jag att de borde inte påverkas av varandra eller vad man ska säga. För det var 16 cm kvar på den här innan jag hade börjat sticka på den här. Jag tänker någonstans att ett gapande ärmhål kanske gjorde att den här hängde ner lite mer på den sidan och att det kanske till och med är ännu mer kvar. Nu när den här ärmen håller ut på sin sida så kanske den här är kortare. Så jag tänker att jag ska jobba dem till samma punkt, den punkten, innan jag tar, han ska ju givetvis få prova igen. Och så ska jag mäta igen och så ser vi om det har påverkats. Jag tänker också att jag ska mellanblocka den här och se hur det hänger ut sig, om liksom flätorna blir väldigt uthängda eller något sånt. Jag tycker ju inte att de här behöver direkt stretchas, alltså särskilt mycket. Ni vet ibland när man stickar flätor och man liksom behöver, precis som med spets, att man behöver liksom sträcka ut dem för att de ska komma till sin fulla rätt. Jag tycker de är väldigt bra som de är faktiskt. Så jag hoppas att det inte växer allt för mycket eller behöver dras ut allt för mycket, för att just nu sitter den väldigt fint på min partner också. Så där är vi med det. Det är därför också kroppen är på tråd, för att han ska kunna prova det lätt. Ja, så det är ärm som gäller på Bellmullet med andra ord. Men det är fortfarande jättekul. Det är ett jättebra mönster. Jag kan verkligen rekommendera Bellmullet av Andrea Gohen. Åtminstone det här mönstret är suveränt. Det är ju alltid lite stökigt kanske att liksom sticka efter diagram. Men när man väl har lärt sig så går det ju. Det är liksom ingen så här superavancerad kabel. Ingen superavancerad fläta egentligen. Honeycomb, den här, vad heter det ens på svenska? Ja, mittenpanelen är ju lite tradig kanske när det är 40 masker som ska flätas allihopa. Ja, det är klart att det tar lite tid, men jag tycker ju effekten är ju definitivt värt det. Jag är väldigt taggad på att den är klar. Min partner är väldigt taggad på att den är klar. Det är som sagt en 30-årspresent och han fyllde 31 i somras. Så jag ligger efter. Det är dags. Det börjar ju faktiskt bli riktigt härligt tröjväder nu. Som sagt, frost häromdagen, natten. Så den är förhoppningsvis snart klar. Nu ska jag också kasta tillbaka den här på bordet så att katten inte blir ledsen på mig. I ärlighetens namn, det är hon som är det största hindret för just den där tröjan. Faktiskt, jag har inte hjärta. Ja, okej. Planer. Gladsome occasions vill jag verkligen ha klart, eller åtminstone slut på garnet till nästa gång. Jag skulle väldigt gärna vilja vara klar med ärmarna på Bellmullet. Och jag skulle vilja sticka en väst. Kanske i stil med Hobbiton av Fabel Knitwear. Men absolut inte Hobbiton av Fabel Knitwear. Jag har trauma. Men någonting i den stilen. Så att jag ska leta lite på Ravelry såklart. Och så får vi väl se var det tar vägen. Jag funderar också på om sömnad kanske är någonting som kan vara av intresse. Möjligen. Jag syr en del i
perioder. Lite allt möjligt, både vintage givetvis, lite modernt. Nu i oktober är det någon. Gud, jag ska leta upp det. Någon på Instagram postade och sa att det är fancy pyjama oktober, typ. Någonting sånt. Så att jag är lite sugen på att sy en vintage pyjama. Men jag har ju också sagt att det här är en stickpodd, så att jag vet inte. Nej, men så jag tänker att det kanske kan vara kul. Alltså att göra det här till en mer handarbetspodd. Jag vet inte, man kanske kan lägga in lite sömnad när det händer. Det är ändå stickningen som är mitt absolut främsta medium, eller vad man ska kalla det. Det är där min själ och mitt hjärta är, bland garnet och stickorna. Men det känns också som att det kanske finns, precis som för mig, ett visst överlapp hos er eventuella personer som ser det här. Det känns som att hantverkar man på det ena så kanske man dabblar lite i det andra. Just det! Okej, jag kom på en sak till som jag höll på att glömma. Jag brukar... Det här är min dyraste låda. Det mesta i den är minst 7 år gammalt. Det är min låda med handfärgat sockgarn. De här två är nya. Den här fick jag av min bästis för 1 år sedan ungefär. Det är en norsk kvinna som har färgat. Minns tyvärr inte namn. Och det här är från Moods of Color. Som slank med när jag köpte garn till Can Do Cardigan. Här ser ni också skillnaden på min gamla rackiga plastmaskin och den nya, dyra, supersexiga nystmaskinen i trä. Som är absolut shit. Den är så kass. Jag ska göra en poäng. Här. Holst Supersoft. Gammal nystmaskin. Fin kaka. Ny nystmaskin. What the fuck? 700 spänn kostar den här även. Helt otroligt. Fördelen är väl att man kan göra jättenystan. Varför man nu skulle vilja göra det. Det här är typ 80% av en Holstkon. Men ja. Ja, skitsamma. Det var inte det vi skulle prata om. Socktober. Att den här lådan finns. Att den här lådan ligger här och bara är dyr och jäckar mig. Det är för att jag inte gillar att sticka sockor. Så det var ju smart av mig att köpa en hel hög med enstaka härvor med sockgarn som bokstavligen räcker till sockor. Så ja, jag har alltså 1, 2, 11, 12 nystan med sockgarn. Jag tycker inte om att sticka sockor, men det är socktober. Jag kanske ska göra ett nytt försök. Jag har inte stickat sockor på 8 år typ. Väldigt länge. Mitt största problem är inte att det är tråkigt att sticka dem, utan att jag sliter ut dem på ett sätt som är... Alltså det är ohållbart. Jag använder dem och så måste jag lappa dem och så använder jag dem och så måste jag lappa dem. Jag vet inte om jag går helt vansinnigt hårt eller om det är liksom... Men det är inte så kul att sticka någonting och så är man glad för det i 1 sekund och så måste man liksom reparera det. Men jag tänker att jag kanske ska sticka ett par hemmasockor och ett par sockor att ha på jobbet i väskan när jag fryser lite om fötterna när jag sitter och väntar och sådana saker. Så det kanske är dags. Det är ändå riktigt sockgarn det här med liksom 25% nylon, 20-25. Det kanske är ett bra tillfälle. Jag har liksom gått och hatat sockor lite på automatik nu i 8 år eller någonting sånt. Och jag hade ju en god anledning. Men jag tänker att någon gång kanske man får vara beredd att liksom omvärdera sin åsikt. Och jag har ju massa fina sockmönster från till exempel Journesty. Så jag känner att det kanske är... Det kanske är dags. Enda planen jag har haft för de här, det är ju egentligen min The Coziest Memory. Cozy Memories. The Coziest Memory. Den här lilla filten, den tar upp kanske 10 gram max. Förmodligen närmare 5. Och det här är ju då från de projekten jag har stickat i sockgarn. Ja, jag har helt enkelt stickat in en liten rest. Men det här är ju verkligen bara, det här pågår ju så länge som jag har sockgarn att sticka in. Så att säga, det finns ingen liksom plan på när det där ska vara färdigt. Så den ligger här i lådan och hoppas att jag någon gång ska använda resten av mina sockgarner. Ja, så det kanske är planen också då. Ett par sockor i socktober, kanske spana in en väst och sticka klart åtminstone ärmarna på bellmullet och komma till en punkt där jag vet hur mycket garn jag ska beställa till Gladsome Occasions. Känns bra tycker jag. Då börjar det väl bli dags att avrunda. Är det så att du har hittat hit för första gången? Tack för titeln. Är det så att du kommer tillbaka från förra avsnittet? Tack som fan. Som kidsen gör.
Jag har för korta beniga fingrar för det här. Men det är ja, typ ett hjärta. Jättefint att få dela lite tid med er igen. Vi hörs förhoppningsvis om en månad igen. Hej då!